Vad kan man inte göra med tanken på en apelsin? Man blir ju inte mätt på tanken på en apelsin. Nej, och man får ju inte i sig någon C-vitamin. Här, fånga. Men vad löjlig, du har ju ingen apelsin. Ja, det är en tanke på en apelsin. Ja, men vi vet väl inte hur din tanke ser ut heller. Nej, men vi vet ju hur en apelsin ser ut. Här, fånga! Och hopp! Vad är det för något? Tanke på en elefant! Nu hördes ingenting för det fanns ingen som hade öron i närheten. Det är tråkigt. Varför händer aldrig någonting? Ja, nu längtar man bara efter sommar. Aj, aj. Aj, fick ont i magen också. Aj, jag kan inte bli sjuk efter. Det går bara inte. Absolut inte. Aj, vad ont i. Aj, aj, aj.